Hej och välkomna till Inet. Det är jag som är Johan och då ska vi prata om Philips fel på micken, tror jag. Så, då var allt tillbaks till normalt. Ja, idag ska vi prata om Philips Hue. Det här kör vi antagligen som en liten bonusvideo på vår smarta hemserie. Här är lite av ett privilegium. Vi har fått tag på förproduktionsexemplar av Philips Hue för utomhusbelysning. Vi har inte jättemycket information om de här. De här heter Lily, det vet vi. Vi vet inte vad den här heter. Vi har inte exakta specifikationer eller sådär, men vi vet att de här har i alla fall 640 lumen. Vi vet inte hur mycket det är på dem. De kör lågvolts IP65, går alltså att gräva ner. Och det vi tänkte göra är bara lite snabbt gå igenom hur de funkar. Försöka synka dem, det är förproduktion så det är inte säkert det går. Men förhoppningsvis går det så vi kan visa, för de ska nämligen ha RGB också. Så att du kan lysa hela huset med valfri färg. Om vi börjar med själva principen av att installera dem, så har vi en nätadapter och en vanlig stickkontakt som går in i väggen som löper in till en av våra splitters. I vanliga fall pluggar man ju inte en splitter in i en annan splitter kanske, men det går ju som sagt att göra det om man vill ha två ljus som är nära varandra. Men själva tanken är då att man med jämna mellanrum då ska kunna placera ut till exempel i trädgården, så du kan gräva ner dem här. Sätta en splitter och sen så ingår det förlängningskablar till den här Lily-paketet. Det är 3 stycken lampor, men vi har även slängt in den här lanternan som vi inte vet vad den heter. Och till de här 3 lamporna, Lily-paketet alltså, så ingår det också förlängningskablar med 5 meter styck. Och de kopplar man in här. Jag kan visa lite snabbt hur man gör det, bara för att. Så vi har en hona och en hane på varje splitter. Och en hona och en hane då på varje kabel. Så det är bara att få dem att stämma överens. Spänna åt dem. Och mina falkögon här ser att det står faktiskt IP67 på de här. Så det är nog själva lamporna som är IP65. Så det som är under det här har ännu bättre vattentålighet med IP67. Och för ändar och oanvända anslutningar så ingår den här lilla hatten som håller dem helt väderskyddade. I varje sånt här system kan vi ha upp till 5 stycken lampor inkopplade på samma adapter. Upp till 30 meter. Bra att veta när man planerar för just sitt eget hem. Och det här känns som en väldigt smidig påbyggnadslösning för upp till 5 lampor. Och det lär kunna täcka de flesta behoven. Men nu tänkte vi ta en snabb kik på de respektive lamporna. Om vi börjar med den här lanternan som antagligen är tänkt att vara till exempel längs med gångvägar och sånt i trädgården. Den är byggd i metall och har en väldigt grov coating. Även den vita plasten här är väldigt tjock så att det blir ett väldigt diffust, ganska mysigt ljus. Så det blir mer som en ljussättning än en belysning. Som standard så står den rakt upp och ner som den är. Kopplas alltså in med de här vanliga kablarna. Den har en 8 watts LED, men den går även att sätta i jord, vilket jag tänkte visa nu. Det du gör är att du skruvar upp, det finns 3 skruvar runt om. Vi har redan fuskat och tagit 2 av dem, så det är bara att skruva upp här på sidan. Sedan lyfter du hela mojängen. Så kommer den här hoppa ut. Och när den har hoppat ut lägger du den ner som den är. Tar den här muttern. Kommer den sticka ut där. Så är det bara att skruva på den här spetsiga saken. Sedan så trär man bara tillbaka den. Se till att de här lägger sig fint. Och så är det bara på med skruven igen. Hoppar vi över till spotlighten Lily som till att börja med är väldigt mycket ljusstarkare. Det är en 24 watts lampa med direktljus. Den går att vinkla och fästa hur man vill. Och här inne kanske ni ser det är en himla massa LED:er som lyser väldigt starkt. Och den har alltså RGB. Även denna är byggd i metall och har det här grova och matta ytskiktet. Så det är lite ninja över det. Man kommer inte tänka på den förrän ljuset är igång antagligen. Vilket bara är ett plus i en trädgård. För man vill ju att det gröna ska synas. Till denna har vi ett par olika fästanordningar som ingår. Som standard så sitter ett väggfäste på här som man kan spika eller skruva fast den. Men hela det här väggfästet går att avlägsna på ett enkelt sätt. Skruvar vi loss den som sådan. Kan vi använda den medföljande spjutspetsen. Det här är en lans för chihuahuor som du då tejpar fast på din chihuahua. Pussar den på någon annan och hoppas på att de springer rakt. Den här kan du fästa på 2 olika sätt. Antingen om du vill att den ska sticka upp långt ifrån marken så använder du den här förlängaren. Och med denna på så kommer den ju upp en bit, till exempel om du har mycket växtlighet precis vid marken. Har du inte det däremot och vill ha den så nära marken som möjligt så är det bara att skruva loss den igen. Och sätta den med spetsen direkt på. Och då kan du komma hela vägen ner till marken i princip.
Tyvärr har vi ingen trädgård på kontoret som vi får gräva upp, så vi fick kompensera lite genom att köra med en kruka istället. Tyvärr fick vi bara plats med 2, men vi tänkte bara visa lite snabbt att vi nu fått RGB att funka. Och tada! Det funkar. Det är precis som med vanliga Hue-lampor. Du kopplar dem till din brygga så kan du styra dem med mobilen eller med fjärrkontroller och så vidare. Väldigt, väldigt smidig lösning. Och här kör vi ju blå och rött, men till sommaren när du vill skandera ut att det är fotbolls-VM kanske du vill ha blå och gult, eller vem vet. I alla fall väldigt, väldigt roligt att nu kunna skaffa lite RGB till trädgården på ett väldigt smidigt sätt. Men det är framförallt väldigt roligt att vi nu har väldigt smidig RGB till trädgården. Eller i vårt fall då krukan, vilket kanske applicerar på andra i min ålder som inte har egna hus. Vet man nu att man kan utrusta krukan och vattna den utan att riskera att varken växten eller lamporna dör. Så väldigt, väldigt trevligt tillskott till marknaden. Den här heter ju som sagt Lily, den andra vet jag inte vad den heter faktiskt. Men det blir vi ju snart varse om. På fåglarna kvittrat så kommer den här ut till sommaren och vi hoppas ju kunna erbjuda den i vårt sortiment precis på lanseringsdagen. Så är du ute efter riktigt snygg trädgårdsbelysning så är du mycket varmt välkommen att hålla utkik på inet.se, för den kommer ju dyka upp där inom sinom tid. Det här var Johan på Inet med en upplyst kruka och smidig trädgårdsbelysning. Vi ses nästa video. Hej med!